Jag ska köra mitt intro nu. Va? Jag ska köra mitt intro nu. Då har vi en bot. Jag ska köra mitt intro nu. Men vi har en bot. Jag menar. Shalom guys, today is Mirage plays with Peder Gaming and affelito 9. Kör vi dudes. Älskar livet. Hey YouTube. Tja YouTube. Vi har redan börjat matchen men jag vill inte, jag orkar inte räcka, men nu kör vi. Wow. Shalom guys. Hey, hjälp mig. Ja, jag har kontakt. Say drink for me, drink on me when I was so thirsty. Oh, Robin, we were young and we were sober. Varför tog du min kill? Ja, det var inte du. Dude, kontakt. Nej, fan, brossan. Jag tyckte skulle döda dig. Men, alltså brossan, du är fan cool, du är kung brossan. Du är chefen vid CS. Jag ska bara köra digel. Jag hör typ ingenting. Jag har så jävla hög musik. Ja, men stäng av då. Oh, why? Ja, för sluta. Oh, why? La, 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 la. Yeah, boy. Hi. Oh, jävlar. Oh, why? Vi spelar cold flavor. Oj, oj, oj. Jag är den jag är och ingen kan ändra på det. Haft det arena i 4 timmar för jag ska ha konsert ikväll. Jocke boy! Jocke boy! Alltså, rest in peace, krull. Jag är knivad! I just got knifed. It's okay guys, everybody's not the best. Min tab funkar inte, så jag kan inte se hur mycket, kills jag har. Okej. Okay. Säg hur mycket kills jag har. Vänta. Du har 6, du går 6-0. Jag är fan kung alltså. Ditt import suger om I only play deagle. Yes. Okay, mamma, stäng av din musik och focus now. Nu är det game on. Stäng av och fokusera. Ja, men du jobbar mot mig. Fan. Är jag jobbig du mot dig? Men det var inte meningen, brorsan. Förlåt. I smoke shirt. Let's go, let's go. Banana. My father said never give up son. Just look how the plancy has been gone. Dude, good times. Det här är min match. Never give up son. Just look how the plancy has been gone. My roses don't melt on. Mafter to be shot. Affe snälla! What if they say get out of here, son? Dude, the good times. Guys, we go aim. Affe tyst. Affe, du förstör min YouTube-video. Okej, shh. Jag mutar micken och sjunger. Dussan. Dude. Affe, du kom tillbaka. Affe, kom tillbaka! Affe, kom tillbaka. Affe! Just det, vad vill du? Elliot! Men jag mutar micken och sjunger lite. Nej, jag måste få ut ur mig själv. Men vad fan? Elliot! Skrik på Elliot. Nej, jag ska köra mitt gus. Elliot! Not a concern, didn't wait to die. Vad fan vill jag bara bubbla ryckas? I reckon I'm up and an hour life. I'm going gay. Psh, psh, psh. I'm going to say to say the waking floor. Sick beams. I get to keep on dancing all night long. Cause we think we got bad blood. No, not me. Someone special. Fan, fel. You got blood in the brain, you go hand in the shade, you go find you, then he'll never go. Just turn and save you, da-na-na-na. I'm one special. Jag kommer dö den här rundan, men det är okej. Okay. Alla bara går misstag ibland. Åh, Arabian Prince, vill han köra CS med mig? Hoppas det. Nice.
Ja, vad fan var han? Wow! Mio också, vilken liga! I'm gonna save for HP. Yes, yes. The beat, the whole time, the hook, this, the bad, the best, the bad, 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 the something special. Ah! You got blood. Some midnight CSGO plays with Pettros and friends. Then he never go. How are you? What's up? Ah, för att sluta sjunga, snälla. Jag måste få mig ur! Jag nynnar. Tror du verkligen det här är min sångröst? Nej, jag köpte AVP! Nej! Jag kör bara digel. Fan, jag var kung, så du kan köpa AVP, det är fan kungligt gjort också. Jag kastade ut den, vask. Nej, don't go to war with yourself. Wow, super kai with a nice top 10 deagle. Place. Top 10 i skolan memes. Add 5th place by Peter Österlund. Dude! Vän. Okej. Okay. Vad fan är vänt? Kör där! Det ska vänt här. Alltså, varför tar du mina kills? Nice, man. Dude, the good times, good times. Jävlar. Oh, JK. Oh, en gammal klassiker av Coldplay. Let's go be again. Paradise. For me to be. Fan vill jag göra detta? Det här är Rix FM, och jag heter Jonas Larsson. Bara vi ses på fredag. Woo! Aj, fan, vi kliar. Så, nu kör vi. Nice team flash. When she was just a girl, dude. She expected the world, and her flown away from a wing, and her run away in her sleep. Paradise. Every time she closes her eyes. Där är Rix FM, grabb i duschen igen på fredag. Alltså, dude, det är fan fett. Dude. Ja, snälla. Men vad? Du är jobbig, dude. Hur är jag jobbig? Men du låter! Säg en orsak till varför jag är jobbig. Du sitter och nynnar på låtar. Jag får inte huvud. Det gör inte huvud. Elliot! Kappe, det här går till om dig. Om du inte har någon fakta behöver du inte skrika. Kappe, jag vet att du kommer se den här videon. Brossa, den äkta brossa. Baby makes the butterfly. Men jag sjunger inte ens högt, så varför stör du? Okej, är det bättre nu eller? Är det bättre nu? Men du! Jag ska få fixa min... Vad fan blir det? Nej, cykla i kyplan. Hata lärnet. Dream of para. Okej, jag skiter där, nu kör vi! Para. Fan. Para. Vad tänker vi bli med den senare? Ja, för du är fett. Varför lämnade du? Can you drop me something? Please. Men jag mutar istället, var bara tyst. Var det Affe jag ska skjuta? Thanks. Wait for them to... Vad sa du? Wait for vent! Vad sa du? Jag ska skjuta dig. Ja, gör det. Du blir bannad. Gör det, du kan inte skjuta mig. Skjut då!
Skjuta, du vågar inte. Skjuta. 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 Exakt. Ja, nu mutar jag. Fuck you. Nej, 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 nej. Nej. Please. I have children. One win, win. Good, good. Killed short and got A. Jungle. Anyone from Sweden? Dudes. Skit i bomben, vi lever livet alltså. Hey, go away. We don't have bomb, dude. Bomb on T. The guy is B. Go get the bomb fast! Maybe you're saving the bomb, man. Where is the guy? I can take him down if B, you want. B, B. He's B. Okay, I can take him down if you want to. Nice flash. Nu kör vi. CCT. Go CCT. Ponta pa' aquí, pra aquí. Ke. Ra. Trrrr. Man är ju inte där. Fint gubbs, fint. Fina B-hops, mannen. And buy something purple, please. Affe, du vet att du är sämst på det här. Även om du är bättre än mig så är du fortfarande sämst. Jag vill bara göra Kasper Alligan i shoutout för hans hela skön. Älskar dig Kasper. Brossa. We have to enter. Tja, Affe. Tja. Nej! Nice. Very nice. Take your turn, please. Nej. What the fuck, dude? Affe! Lito, what happened? Dude! To me, she'd say everything she wants to dream away. Hej då, brorsan. Vad gör du? Nej. Brorsan. Fan. Jag är väl på Maja. Var är jag? Affe, det är farligt gjort. Brussan, jag trodde du var annorlunda. Jag trodde du hade min back. Brussan. Men det vet jag. Pushing back. You make me feel. Nej! Affe, snälla, jävla äckliga brossa. Ska du mjuta så ska du mjuta, jag fetto. Åh nej. Du vet att det finns andra dagar också. Fire. Ja, okej då. Va? Jo. Okej, hej då. Nu får du sluta slå i bordet. Vänta, nu har du slagit under två bord i år. Nu får du inte slå mer. Men dude. Nej! It's like... Rotate. One under palace, one city, one snares.
Purple, come. Go help him, Purple, what are you doing? Welcome. Body. Nice try. Drop purple, please. Please drop purple. Men jag mutat ju! Nej, nu jag måste prata med dig! Men jag ska sjunga! Men jag ska sjunga! Who is the man? Behind. Oh, lyckat! Purple drop. Drop here, man. Thank you. Thanks. I'm with you. Pushing with you. Okej, okay, akta. Kolla på det här. Blå, akta på dig. Är teamet sur på mig? Jag menar. Jag gör det superkaj. Jag menar, jag försökte bara vara som dig. Tjock! Okej, så det är så du vill köra? Mm. En grottsplätt till orangutang eller kan du få? Dude. One stairs. Woo! Jag är fan sjuk alltså. Fire! Come on dude, you got to hold me there. You got to hold me. Har jag mutat micken? Hallå? Har jag mutat micken? Bro, jag hör dig. Den var bra. But what are you doing? You can't run into the gun. Vad fan var det där? Det var du, brorsan. Nej, var det jag? Ja, brorsan. Vadå, vad gjorde du? Jag vet inte, jag bara typ så hörde dig. Men vad fan, okej. Ja, nu jävlar. Let's go B, man, please. Så det är krig du vill ha alltså? Det är krig du vill ha? Det är guld, jag ska nog hitta guld. På vad du vill göra. Jag förstår nog vad du vill göra. Det är guld, mannen. Det är fucking guld. I'm back. Nu kör vi! Varför pikar ni inte, boys? Var inte rädda. I used to rule the world. One ain't a fear in my enemy's eyes. Kolla på det här. Vad gör de? Kolla på det här. I used to rule. Ja, men då ska jag också sätta på lite musik. Ja, gör det. Sätt på lite krille musik. Och gör mig stolt. Hold me, I'm planting. Vad fan ska vi ta? Fan vad bra du är. Vi kan ta oss lite hype. Nice guys. Dude, musik, och jävlar, vad händer? Fuck you. Laddar så jävla länge med Spotify. Fuck you. I hold me. Fuck you. Jag köper digel alltså, jag är så jävla bra med digel. I go mid. I go B. Kan du köra vi? What? I'm global. This is my smurf account. Yeah. Only digel. Nu kör vi! Fuck. Spons. No one mid. Me and my team is Superkick 64. Affe. Nej. Boosta med B. Nej, vi ska gå av. Okej. Jag bara, vi går av. Jag vill skjuta med B.
money. Jag har inte stepsen. Det är inget B. Nej! Kolla på här. Only digel. Gigigigiga. Brom du ut. Han är en fin digel. Kolla på den här. Oh, city. Kör vi. Men dudes. Åh, nu är Sampes body transformation låt. Men kolla. Yes. Vänta. Sa du Conor Murphy? Ja. Var är man? Conor Murphy, dude. Vadå? Köpte hem. Va? Han är redan dickad. Vad fan snackar du om? Conor Murphy, dude. Var är man? Har du inte sett hans pranks? Jo. Men nu ska gissa vad jag får färg på tröjan. Så jag bara tar av sina tröjan så jag verkar fett stolt ut. Alla bara, oh my god! Och du bara, förebild. Är det bra så? Han är inte min förebild så. Alltså, du var enkel. Vart är du? Affelito, Conor Murphy, vad fan. Du spelar Fallout 4. Where? Dude! Okej, nu kör vi. Digel montage, here we go. Not me. Nej. Please, wait. Love me 5-7, man. Love me 5-7, behind. Yeah, we'll go big. Probably B. Hard, hard, hard of a lion, lion hard departed from my soul. Thanks to everyone who hates me, only makes me feel my wrong. I got orange juice and doobies, I be touring troops and groupies. Shit, fire, vampire, diamonds, I got rubies. I got pills in my smoothies, SBE, juice and loonies, moon like that. Fan, nu är det clutch moment. Nu får vi köra lite seriöst här. One maybe. One side player, man, go help him. One short.
Bench and short. Vad fan suger? What man? Dude! Fan! Seeing with my true is money, money in my bank account. You know I gotta spend it all. Flick the light all night. If I die, you'll never see me fall. Fuck the police. Till we got them all. Made it, did it out of zero. Flipped it, got it, made a hero. Fun the game, I've been a hero. Faster than you like the Nero. If you don't like me, get the fuck out my face. I'm riding in this starship, get the fuck out my way. Shut up, it's a gun. Top of mid one. Okej, vi byter. Då kör vi. Nej. Stop playing vehicle, please. Dude! Connect. Four blunts on the road for 4 months. I don't like taking pictures, please ignore us. I'm a normal Gargamel cruising in the four door. We roll the deep swish of sweets to my portal. Nine cat lives, got nine silver knives. I got big red eyes and I'm feeling so immortal. Welcome to my corridor, feeling like a warlord. Skeleton, I became a martyr. Mexico by night, if you wanna take a charter. Grind a little harder. Snow White, 7 horse chains on baller. 10 black ballers with my boys so vänta, nu kör vi. It's me. Ja, kom en ben. Yeah. Sofia, vi samlar oss med CSGO. Slakta. Slakta styrplan. Summer in the city. Get some in the heavy. Dude. Nice. Core one. Dude. One is core. Bitch. One bench. I got kit, I have kit. Defuse, man. Yeah. Just help me. Look at the lacks of metal. Wow! Went to China, set me free. Du är en hora som spottar på mig! I just do as I please, sipping lean as I sleep. Counting money like a sheep, baddest bitch on the side of me. She knows, cause she knows this all that I need. Get. Alla hatar mig. Feeling like a warlord. Breeze my chain, my watch make me freeze. My breeze my chain, my watch make me freeze. Nu kör vi. Okej, jag vill bara ge alla en liten hype-up för det här. Då kör vi. Vänta, vi ska bara köra en tillåt innan party kan börja. Vi kör lite Skrillex. 100 pallet. Vad fan heter den? Ninja 100 pallet. Recess, typ. Undrar om man blir copyright strikeout om man är så liten kanal. Jag skiter i det. Jag lever för det här. Då kör vi. Dude, good times. Dude! Okay, I'm serious. Shut up. Okay, vänta, lite serious nu. En runda serious, sen ska jag börja musiken. Go be someone.
Blue can boost me B on B site. Blue can boost me. Wow, Blue. Thanks. It's okay. It's B. Yeah, B. Herregud! Börja partiet då. Ja. Vad är botten här? Nu kör vi, nu är det party. Fan, bot Irving, du är fan legend. Fattar du det? What? Ska plocka upp en tygligt vapen. The irritate. Party! Nu kör vi. Sneaky, peaky like. Ingen här. Eller? Nu kör den bättre så. Men wow! Det sug mig dasörn. Taggade eller? Nu kör vi. Ska bara få ett bra montage här. Bam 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 bam. Yeah. Kör vi. Är det kicka med? Nej. Nice. Bam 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 bam. Okej, vi ska vinna det här. Can I get some hype in the chat please? Nej, ska jag. Cringe. Mom, look, see who cow is. Okay. Kör vi. Pala. YouTube, snälla strika sönder min kanal nu. Focus, guys. Nej, dude, finish. Nice, dude.
time, dude. Scan in. But save, dude. Dude, you're not gonna hit. Dude, my jävel. Oh! Magiska stats. Kommer den ut? Connector. Wow, dude. Dude, good times. Nu kör vi. Sista rundan. Nice! Dude! Nice loss! Dude! Du är stendöd. Thank you guys for watching this video. Very nice to click and yeah. GG! Självmord.